Så här dygnet efter avancemanget i Ligacupen för U17 sitter här med en av matchhjältarna, målvakten Viktor Jonasson. Grattis Viktor. Tack så mycket. Vi målvakter, vi har en benägenhet att ta på oss stora delar av äran. Hur stor del av äran kan du ta på dig efter att ha gått vidare till semi? Ja, det beror ju på lite hur jag själv känner. Jag liksom utfört matchen och om jag har gjort det bra eller om jag kanske gjort lite saker som man kan tänka tillbaka och göra bättre kanske. Det beror helt på. Så. Men en stabil insats rakt igenom enligt tränarna. Kalmar senast, där blev det en liten i slutet. Vad hände där? Ja, det blev det. Det var ju lite så med, vi spelade mot Kalmar, ett bra lag och stod 4-1 och sista i 90-an, där tror jag det var, så jag var ju tvungen att bjuda lite. Du menar att det var ju också, det var ju lite bjuda. Du tog på det där menar du? Ja, ja. Helt enkelt. Den här matchen slutade 4-1, det är deras mål i slutet, var det också en grej du ska ta på dig eller vad hände där? Jag kommer inte ihåg riktigt, men han kom ju ut på min högerkant då. Sen drar han upp bollen i krysset. Så egentligen är det inte så mycket jag kan göra på den bollen, men visst, hade jag kommit ut lite längre hade jag tagit den, men så blev det inte just i detta fallet. Det kanske är så att vi kan sortera in den under kapitlet bra avslut. Ja, det kan man lätt säga. Du är inte 1,97 lång. Nej. Viktor, vad kännetecknar dig i ditt målvaktsspel? Jag är smidig, spänstig, explosiv, ja, reflexsäker, eller reflexsnabb. Såg matchen första halvlek, uppfattade dig som väldigt beslutsam och väldigt tidig i din kommunikation. Är det en fördel att du spelar längre upp i banan i år än vad du gjorde i fjol? Jag känner att jag vågar med denna, än så länge denna säsongen. Så känner jag vågat mycket mer och jag känner mig mer, alltså, säker på mig själv och inte lika nervös som jag var förra året. Jag vågar ta mer plats, helt enkelt. Vi nu går händelserna framåt här, så är det ju snart seriepremiär. Förra året i U16, nu U17. Hur ser du på din egen säsong här och vad har du för förväntningar på dig själv? Just nu, än så länge i U17, ända sedan vi kom hit i höstas. Så jag känner min utveckling har gått spikrakt uppåt, känns det som. Och ja, jag hoppas att det kan gå uppåt, fortsätta uppåt och det kan bara bli bättre, helt enkelt. Från början inte Östers IF, utan du kommer lite utanför, från skogarna? Ja, Moheda. Moheda IF spelade jag innan. Spelat sen jag var liten. Och även där började jag spela målvakt, så det... Målvakt rakt igenom. Ja, det låter härligt. Ja. Viktor, hur väl ser era chanser ut i serien kommande säsong? Ja, spelar vi som vi gör nu. Jag tror vi kan göra det mycket bättre än vad vi gör nu. Och vi förbättrar oss. Och jag tror vi kommer gå väldigt bra den säsongen. Du pratar om att förbättra. Vad är det? Nu måste vi sätta igång lyset här, Viktor. Vi vevar lite här, ja. Bra. Bli lite bättre, säger du. Vad är det ni måste bli lite bättre i då? Ja, alltså vi är ju lite som vi ska ta med oss från förra matchen nu mot Göteborg. Det var att vi var så ivriga med att få upp bollen. Och, alltså vi rullade i backlinjen bara någon pass och sen sökte vi långbollen. Vi ville inte så här, ta det lugnt, sakta ner tempot lite och rulla i backlinjen, söka de lite kortare, snabbare, enkla passen. Istället så slog vi kanske iväg 3-4 onödiga bollar som egentligen kunde användas till något mycket bättre. Bra, Viktor. Det känns som att du har koll på torpet. Ja. Lycka till här nu kommande matcher. Tack så mycket. Kör vi.